Hej, Stefan Gustafsson här. Jag ska berätta lite grann idag om Uebergs termoserie. Vi har valt att tillverka två stycken ståltermosar, en 0,5 och en 0,3 liters och en termosmugg 0,35 liter. Bägge ståltermoserna har en skruvkork, enkel att rengöra och pålitlig. Termosmuggen har också en skruvkork. Där finns dessutom ett förvaringsutrymme om man skulle vilja ha lite socker i. Det viktiga när man tillverkar en ståltermos är ju att man får ett bra vakuumskikt mellan yttercylindern och innercylindern. Och det tycker vi att vi har fått till på den här, och vi har testat det under produktion 3 gånger, och efter produktion har de fått stå på lager 1 månad. Därefter har vi gjort ytterligare en test av vakuumet. Vill man ha ännu bättre effekt, nu är det här bara termosar, håller värmen eller kylan väldigt länge. Men vill man ha ännu bättre effekt när man använder sin termos, så förvärmer man den. Man häller alltså i lite varmt vatten, låter det stå någon minut, termosen värmer upp. Därefter häller man i den vätskan som man vill ska hålla värmen. Men vi är väldigt nöjda med designen på vår termos, och vi tror också att ni kommer bli väldigt nöjda med kvaliteten. Därför lämnar vi en nöjd kundgaranti. Skulle ni av någon anledning inte vara nöjd med ett köp av en Uebergs termos, så är det bara att skicka tillbaka den, så får ni pengarna tillbaka. No question asked. Tack för att ni lyssnade. Hej då.